Satsa på trissan. Nu ska vi se. Där kräger en till. Kämpar och drar för att komma loss. Nu är det bara frågan om sekunder innan Renault måste ge sig. Utdelning i lopp 8, brösten spindeled. Odds 1,25. En enda vinnare i dagens V8. Greta i kassan! Thank you.
Tack så mycket.